Victoria. Jag spelar och är tränare för Helsingborgs tennisklubb. Jag har nu varit här i Växjö, varit på den här kvinnliga tränarträffen och har verkligen tyckt om det. Har gett mig jättemycket positiva... Jag har träffat jättemånga nya, har känt mig trygg och har bara liksom haft kul hela tiden. Hej, jag heter Isabel och jag spelar just nu för ATL men har spelat här i Växjö tidigare. Vi har precis haft en kvinnlig tränarträff och jag tyckte det var supergivande och väldigt många bra föreläsningar och övningar som vi gjort på banan. Vill jättegärna vara med på nästa träff. Hoppas att jag är hemma från USA, men vi får se. Om ingen har haft så kommer jag vara med när jag har möjlighet. Nej, men jättekul att se många andra tjejer som är intresserade av tennis och få höra lite andra idéer och få lyssna på folk från förbundet som har väldigt bra koll på vad de gör. Så det har varit jättekul. Hej, mitt namn är Gabriella och jag kommer från Jönköpings tennisklubb. Och jag har varit med den kvinnliga tränarträffen i Växjö under den här helgen. Och det har varit super kul. Det är jättekul att se alla ambitiösa tjejer som är med och bidrar till svensk tennis helt enkelt. Hej, Sandra Brosved. Slöinge tennisklubb och jag sitter i styrelsen där som styrelseledamot. Den här helgen har varit fantastisk och jag har fått med mig så mycket positiva vibbar och jättebra föreläsare och jag känner mig väldigt inspirerad och det här vill jag verkligen göra om och jag tycker att alla som får chansen ska hänga med på detta för kvinnligt nätverkande är så himla bra och superviktigt. Jag har fått väldigt mycket motivation till att fortsätta att vara tränare och jag kommer absolut att vara med igen om det är en kvinnlig tränare. Det är väldigt viktigt för många och jag tycker att fler ska komma för det här är någonting som ger en, inte bara för tennisens skull utan en själv. Man blir starkare som person. Jag skulle definitivt vilja komma tillbaka om det är Växjö, Lund eller vad det nu är. För jag tycker att det här är viktigt. Det här är viktigt för tjejer men också för killarna. Jag tycker det är bara bra. Jag tar med mig jättemycket från det här.